det finns väldigt få skådespelarstuderande de facto som kommer in i skolan. Och då finns det väldigt lite personer med etnisk bakgrund att tillgå. Det är ett enormt komplexa fenomen och jag tror att det har att göra med att det är underlag av sökande som ens när de är så där 19, 20, 21, kanske upp till 25 söker sig hit. Där har redan en segregering ägt rum. Jag är mitt inne i att försöka fundera på det här för att vi har antagningar nästa år, 2018. Och då vill jag försöka testa något, om det bara blir på pilotskala kanske än så länge, i hur vi mer aktivt kan söka sökanden helt enkelt. Och det är ju klart att om man alltid ska utgå från en 100% etnisk liksom rättvisa, så då hamnar man nog kan hamna i svåra situationer. Men vad är det vidare? Målsättningen är att gå i den riktningen så bra det går. Ja, det finns för hela UniArts och de gäller för alla utbildningsprogram här. Men jag tror inte att det är tillräckligt. Det är mer en sorts principdokument att här råder mångfald, men det räcker ju inte att bara säga det. På vilket sätt ska vi aktivt arbeta med det? Det är den frågan man måste besvara. Ingen direkt konkret mångfaldplan ännu. Jobbar ni för det? Ja, vi har också människor som jobbar här i huset definitivt och vi tar hand om dem som jobbar här med annan etnisk bakgrund, men de är inte på scenen.